Gert-Ove, jag är så orolig. Var är du någonstans? Gert-Ove? Men det var rupa och fasta. Men vad gör du? En sak jag vill mörda mot tafsa. Har du inte hört talas om MeToo? Jag tror det är någon bakom oss. Åh, oh, du, jag är så orolig. Men vad fan, jag har känt lukten av någon. Oh, kom, det var här han ramlade ner. Ni är någon tjomme där nere. Hallå? Nej, men det är ju Gert-Ove. Nej, men Gert-Ove, kom upp. Kom upp en kutt. Du överlevde du? Jag var så full så jag kände ingenting. Vi måste nog gå härifrån, tror jag. Jävlar, vilken ordning går du på? Ja, jag bor här, ja. Var är båsen? Det är bara lite torrfodret i hunden. Ja, jag ska hjälpa dig med hittan. Det är mycket enklare. Tack ska du ha. Ha det bra.